Här har jag nu den här bockan då som jag har grävt ner. Och det här, jag grävde en grop som var ungefär en halv meter djup. Och det här, jag har inte riktigt färdigt utjämna kring ännu, men att nu har jag i alla fall, så jag tänkte jag skulle lite försöka köra upp. Och nu vore ju en sån där jordvall här, så här kommer ju till bli mycket lättare till komma upp. Och det här är ju förstås inte så vackert det här i alla fall, men att det spelar ingen roll här, huvudsaken är praktiskt. Och det här, jag ska nu försöka köra upp och se vad jag säger. Jag hade den gropen färdig länge redan, och han har varit både vattenfylld och tom och vattenfylld, och så jag måste väl dra ner det på något vis då, men att, och så får jag se lite nu då ännu förrän jag lagar, som jag ska nu testa lite först. Nu det här gick nog riktigt bra här. Det var ganska så enkelt. Det kom det här upp, och jag vet inte. Men jag provar med en sån där oregistrerad bil, så att det ska, ifall om jag skulle ha en träffa någonting, men det gick faktiskt bra. Och det här, bilarna är nog faktiskt mycket bredare idag än vad de var förr i tiden. För jag tänker bara som så här, att jag hade beräknat att den här ska ha varit 90 bred, den här rampen här till 20 på, så, men han skulle nog ha varit allt för smal. Så på det viset, så nu lämnar ju väldigt mycket rum till ringarna nu. Och det här. Så. Men det blev nog bra det här nu. Så. Jag satt här också som det stoppklossar, så att man inte skulle köra för långt. Men att, jag tror att det blir nog en vana det här, att köra upp. Och inte behöver man ju köra upp några kunders bilar, utan det är nog bara egna bilar som man kör. Förr i tiden hade vi, min första bilverkstad, så hade ju också en sån där bock som vi hade gjort utav betong. Och den var nog svårt att köra upp på nu, så den tog nog en tid innan man vore van. Det konstiga med de här bockarna, och så när man tänker rätt, att man har haft fina bilverkstäder med lyftar och billyftar och det här, och sen så kommer man tillbaks på gamla dagar, så kommer man tillbaks till det som man håller på med när man var tonåring. Så är det ju så märkligt det här livet nu, att det kan ibland inte riktigt gå som man har tänkt inte. Nu har jag upp bil nummer två. Det gick ju nog faktiskt nu lättare den här gången då, när man, men Saaben är lite bredare än Vectra, så egentligen, men i alla fall så räcker det nog. Det finns nog till förfogande nu några centimeter. Kanske en 10 cent på varje sida, så det är bra. Nu har jag använt den här bockan 5 gånger, och det här har fått lite prova på. Det går bra att köra upp på, men att det finns lite saker man skulle borde ha gjort ännu, som är lite besvärlig. Fram i så skulle man ha måste haft mera bredare här, så man kan slippa motorhuven. Och så är det också på sidorna. På sidorna här. Framförallt det här förra sidan, när man ska stiga ur, så ska det behöva en sån där liten extra lava där.
riktigt goa på som jag skulle slippa. Så det ska vara riktigt bra. Men jag har inte varit något vått i nu ännu heller, så det kan skita så farligt inte. Men jag just har lagat ett avgåsrör. Och det var nog faktiskt till stor hjälp till att slippa underifrån. Och så fort går det att köra upp när man, mycket fortare än att köra upp på en billyft. En billyft, så ska man ju alltid lägga de där tassarna under. Och, om inte man nu har en fyrpelarlyft. Och rampen är bra att köra upp och det är bara lite fixas med kanske lite grus ännu. Så.